Pinsehelg, og her sitter vi. Ja, det var tydeligvis det, jeg hadde ikke en tanke på. Det hadde ikke Andreas fått med seg. Nei. Så tidlig på en søndag midt I pinsen sitter vi her, og telefonen ringer. Det. Var det meg da? Faen, det som skjer nå. Det er meg det. Hallo. Jeg sitter og lager podcast, jeg. Ja, greit, ha det. Sånn, det var datteren min. Ja, midt I sendingen. Jeg tror jeg skal slå lyden på den. Ja, vet du hva det skal jeg også gjøre? Ja, sommer har det blitt. Sommer har det blitt, og kjøre Harley I t-skjorte og klubbvest liksom jeg nå. Det var så varmt var det faktisk. Ja, deilig. Ja, det Dette helt... må jo være drømmen for en hver ja. Motorsykkelfantast. Ja, det helt kul. Det begynner å dra meg tilbake til sommeren I forrige fjor. Hvor det var, ja det begynte sånn her, ja. Og sånn fortsatte til september. Ja, jeg bare håper det blir det samme I år. Ja, jeg håper inderlig det, altså for da, nå må vi jo være hjemme, og ikke fordi at jeg hadde nok sikkert blitt I Norge uansett, men for alle de som må være hjemme, og vi må feriere her, ikke sant? Og da det veldig greit om vi slipper å ha 5 grader og regn resten av sommeren, sånn som det også innimellom. Helt enig. Men du glad I varmen at det blir sånn 30 grader? Nei. Liker du det? Nei, jeg liker meg nok best I skyggen sånn sett. Ja. Det liksom, vi fant en sånn forskjell på meg og dama nå, liksom, for hun elsker å sitte I sola, men jeg vil sitte I skyggen, ja. Så det blir for varmt, det ja. Gjør det altså. Det samme når det går over sånn 4-25, da begynner det å bli... Men det også en ting som har endret seg med alderen, vet jeg. Jo eldre jeg har blitt, jo mer vil jeg sitte I skyggen. Ja, det kanskje sånn. Ja, det kanskje det. Det har nok noe med alderen å gjøre. Det har nok det, men ja, da sparer vi huden litt også. Får jeg skylde på det da, at vi ikke sitter og brenner hud I timesvis, så blir det masse rynker og sånn. Ja. men jeg liker jo selvfølgelig at det fint vær. Og ja, som du vet, jeg liker jo å kjøre sykkel, og det gjør jo bare enda bedre. Så ja, jeg håper virkelig det fortsetter sånn her. Mm. Men det kan holde seg rundt sånn 25 og til 28, det over det da begynner det å bli slitsomt. Ja, fy faen det. Ja, sånn var det I fjor når det var den hete bølgen, når det var faen for, nesten 40. Ja. Ja, det var helt jævlig. Ja, da var det sånn at det var nesten... Altså, jeg valgte jo å kjøre til Oslo med kameraer og stativer og det ene og det andre for å ha et sånt reklameskytt, husker jeg. Og dro på meg sikkerhetsutstyr da, med skinnbukser og skinnjakker og hele pakka. Det var sånn at jeg måtte stoppe og ta meg. Det rant. Og da kjørte jeg I 100 km I timen på E18 liksom. Det kjøla ikke noen ting. Så, ja. Da var det varmt. Men det jo, sommer best, det ikke noen tvil om det altså. Nei. Jeg har en ting jeg satt og tenkte på når jeg kjørte ned her I dag. Sånn, du med I en MC-klubb. Mm. Men hvordan blir man med I en MC-klubb? Kan liksom hvem som helst bli med? Du må ha en motorcykel deg med. Det er to forskjellige typer MC-klubber. Den klubben som jeg med I en sånn klubb du kaller en 3-patch-klubb. En 1-patch-klubb betyr at du bare har ett merke på ryggen som det står Andreas MC-crew liksom. Mm. Det kan du starte opp I morgen og så kan du kjøre på med det. Det ikke noe problem. Det handler mest om vel kanskje ekteheten. At du faktisk genuint interessert I motorsykkel-biker-livet. For det veldig mange som et typisk eksempel at du har blitt voksen da, har rundet 40, 45, 50 liksom og ungene ute av rede og sånn og så tenker du at nå skal jeg realisere livet mitt og så skal jeg kjøpe meg en Harley Davidson og så skal jeg noen kule ringer og, litt sånn 40-årskrise ja, rett og slett og den type kategori folk den ikke særlig velkommen inn I et sånt miljø for det genuint interesse for det du driver med ja. Og derfor så har man den der hangaround-perioden, så man bare henger litt rundt, med på turer og sånne ting. Mm.
Og så blir du da gjerne, i mitt tilfelle så var det jo naturlig, fordi at jeg var en del av Horten MC-klubb når jeg var, fra jeg var sånn 16 år til jeg var typ 20, par og 20-ish. Mm. Og så tok livet mitt en annen retning med kids og yrke og sånne ting. Mm. Så ble det litt ut av det, men da ble det naturlig for meg å gå tilbake igjen til den klubben jeg da var medlem av før. Så det er derfor jeg har liksom startet med det, men så har jo den endret seg til å bli en three-patch-klubb, og det er liksom andre ting da. Mm. Så, og da kommer det gjerne etter hvert sånn at gutta i klubben da, føler at ja, det her er Ola et fyr liksom, og det kan passe inn i greia vår, og lurer på om du har lyst til å bli medlem, for du må gå den veien. Det er rett og slett fordi at ja, man skal bli godt kjent, det er jo et tett bånd, og man har jo man har klubben, man har verste, man har for oss vår del så har vi jo et av Norges største treff, som har store verdier i seg, ikke sant? Og da skal man ikke liksom bare slippe inn hva som helst som bare blir der et års tid, da, og så er det ikke noe kult lenger. Det er som en stor familie, rett og slett. Det er rett og slett en stor familie, egentlig. Ja, ja. Men sier du at man ikke kjenner noen som är i en MC-klubb eller något sånt, hvordan går, eller kan man bli medlem då? Kan du bara ta en telefon och du kan självklart ta en telefon och spöra hur det är och om du är välkommen till att komma en tur liksom. Det är noll problem. Men det bästa är då att du ja, si du stedet du bor då och så har du så tänker du att ja, okay, men det är en klubb bort i kroken där. Mm. Kanske jag ska ta och köra med en tur bort dit. Och så enkelt är det faktiskt. Du kan bara komma upp och hänga och ta en kaffe eller en vaffel eller. Men du måste motorcykel. Ja, alltså grundregeln för att vara med i en motorcykelklubb är att du har motorcykel. Ja, exakt. Men samma vad slags motorcykel alltid på sig. Hos oss er det mest Harley Davidson det går i, ja. Men det er ikke noe krav. Vi har en 3-4 som kjører andre typer motorsykler, 3-4-5 eller noe sånt. Mm. Så det er ikke noe krav i det hele tatt. Det hadde vært hyggelig om man kunne hatt litt yngre rekruttering, men det har noe med kostnader og reglement i landet og sånt. Det er jævlig dyrt for en 23-åring å kjøre motorsykkel i dag, dessverre. Ja, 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 ikke sant. Så, hvor mange medlemmer er det da? Vi er 32 eller noe sånt. Ja. Så nå da når du møtte Anine da, blir hun på en måte automatisk medlem da? Eller nei, jenter blir ikke medlem. Det er kun gutter som er medlem. Åja, oh, ja, finnes det kvinnelige MC-klubber? Det finnes mange kvinnelige MC-klubber, det gjør det. Du har Ragdolls, og du har Sirkeline, du har det er flere, okay. Amazon MC i Oslo. Så det er rene jenteklubber, og det har vel kommet som en resultat av at jenter da ikke kan være medlem. Ja, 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 selvfølgelig. Tradisjonelle da. Så, altså, jenter er selvfølgelig velkommen. Og sånn som når jeg fikk meg kjæreste, så blir jo en av de første rundene blir jo å være med på et event i klubben. Mm. Og hun var jo altså sånn... Ja, hun har blitt sant, jeg har kjent på det ja, fra Instagram. Altså, veldig sånn der... Jeg blir så overrasket egentlig. Herregud, så hyggelige folk å bli tatt imot med åpne armer og kjærlighet, liksom. Mm, mm, mm. Og den der, ja, så... Så det er litt på en måte som folk som ikke vet, tror jo liksom byggere er skikkelig skumle og farlige. Og det er litt samme med MC-klubber, da. Absolutt. Man tenker liksom at det er bare kriminelle, og de er gjerne å slåss og drikker og knarker. Og... Det er helt klart en sånt rykte man har. Liksom. Ja, ikke sant? Og jeg merker jo det at når jeg går på Rema 1000 med min vest, Horten MC, dette her sånn på, så er det jo innimellom så får jeg sånn litt sånn, wow, han der er farlig liksom. Ja, det er sant. Det er helt sprøtt. Jeg skulle ut til Anine her for et par uker siden, og så møtte jeg polisen på vei inn til Tønsberg. Og da så jeg at nå kommer de. For de brakk omtrent nakken ut av bilen når de møtte meg liksom. Fordi jeg kjører da med MC-bike outfit, ikke sant? Og jo, de kom etter stedet med blålys og sirener og hele pakka, ikke sant? Jeg visste det, de kom liksom. Og bare, ja, jeg stopper inn til siden her, og så går jeg av sykkelen, og så kom det først en jente ut, og smilende, supersøt politijente egentlig, og så kom det en fyr ut av bilen etterpå, og så liksom, Horten MC, ja! Nei, dere har vi aldri hatt noe trøbbel med, så liksom, er det kult å kjøre sykkel igjen, eller ble det den liksom. Ja. Så man blir jo selvfølgelig oppfattet
natta som et kriminellt element noen ganger. Men som jeg følte meg litt badass da, helt til å være sånn, Horten MC, ja, det, dere bare snille gutter, så ok da. Faen da, kan ja, dere ikke ta på meg liksom. Litt bad da. Så nei da. Men ja, det akkurat som du sier. Man får et sånt rykte eller sånt image-greie på seg, så til å være liksom... Og på, det finnes altså ikke slåsskamper, krangling... Jeg har vært på masse, på sommeren så drar man jo tradisjonelt sett på masse MC-treff rundt omkring, og der hvor alle liksom samles. Det er ingen sånn clinch mellom forskjellige klubber, eller? Ikke man hører jo om Bandidos og Hells Angels. Det har vært, de har jo vært i type kriger og så videre. Du hadde jo, de sprengte jo klubben Bandidos i Drammen, og, så det har vært sånn. Men det er ikke sånn nå. Og en av de første sånn ordentlig biker-treffa jeg var på, hvor det var da... Du har liksom den der, som jeg sier, den der one-patch-greia med litt mer vanlige motorsyklister. Det var masse typer treff rundt omkring. Så har du liksom den ordentlige biker-greia. Mm. Det er et av de mest hyggelige og morsomste greiene jeg har vært på noen gang. Og der var det Bandidos og Hells Angels og alle disse sto hånd i hånd dem og pratet og hadde det hyggelig liksom. Så det er ikke noe sånn her nå. Men ja, det finnes noen sånne elementer utenifra kontinentet nå som prøver å komme inn for å etablere seg. Men det er ikke MC-folk. Mm. Det er den store forskjellen. De samler... Der kan hvem som helst på en måte få den der vesten med ryggpatchen så lenge du sverger og dreper for klubben, liksom. Og de bør ikke ha motorsykkel engang. Og det er så dumt. Og det er det vil ikke. Ja, for det ødelegger rykte. Det ødelegger så voldsomt, og de er veldig lite populære i MC-miljøet, og de blir også plukket ut av det etablerte MC-miljøet og skyv til siden, og disse vi ikke har. Men en ting jeg tenkte på, når jeg stod i døra for mange år siden, så var det innimellom då Hells Angels folk då kom. Ja. Kjempe all right det. Ja, ja, ja. Verdens snälleste mennesker, ikke sant? Men det tog fan mycket mer än 10-15 minuter för politiet var där och liksom spurte då du har det Hells Angels här inne. Mm. De följde med och det är klart på den tiden som du jobbade i Döra så var det också det var ju i den tiden hvor det var gnissninger. Og da var folk litt... Den skal stå helt ytterst til høyre der, sånn. Ja, det gjør ikke noe. Det er bare strømmen til Mac'en. Men ikke sant, da følger jo det med ekstra, fordi at da var det litt gnistninger og sånn. Og det er klart, hvis det hadde kommet til det på det utestedet, så ville de være i nærheten, ikke sant, og passe på. Så, men det er som du sier, det er verdens hyggeligste folk de fleste jeg har vært borte i, liksom. Ikke sant? Men jeg tenker jo sånn at hvis du er såpass tjukk i huet da, at du blir provosert av å se en som går med MC-vest, uansett hva det står på ryggen, om det står Horten eller Hells Angels eller whatever, så burde du kunne ha hjernevinning nok til å tenke at hvis jeg begynner å bråke med han, eller oppføre meg dust med han, så har han mest sannsynlig 30 brødre rett rundt hjørnet. Ja. Og det er jo liksom det som er litt av greia da, eller whatever, og vært dust og klappet den, for da vet jeg jo at da, selv om han kanskje hadde provosert meg på en eller annen måte, mest sannsynlig så hadde han ikke provosert, de provoserer ikke, nei. De provoserer det bare med utseende liksom. Ja. Så en kjempehyggelig kar, han bor rett oppe her. Han har tatovert hele ansiktet sitt, til og med øyeepple. Ja, er det mulig? Ja, det er faktisk mulig. Da er du badass. Men han er verdens hyggeligste gutt. Det er stort sett snille gutter, altså. Men som sagt, det finnes råtne epler i enhver familie. Jo, selvfølgelig. Sånn er det bare. Men, ja. Ja, men da vet vi litt mer da om... Da fikk du litt... Da fikk jeg litt input på hvordan jeg blir medlem. Ja, men jeg synes det er viktig å liksom få den... Jeg hadde ikke en aning. Nei, og det har jo ikke de fleste. Nei. Så det er hyggelig at du spør, liksom, for det er sikkert flere som lurer på det. Og jeg vet jo at det er mange som liksom... Det er klart nå... Det synes jo godt da, når Klasby plutselig har to Harley'er og kjører i skinnvest, og hva faen har skjedd med han liksom? Det har ikke skjedd noe. Det er bare det at tiden har gitt meg tid til å dyrke det jeg faktisk elsker å gjøre. Jeg begynte å kjøre motorsykkel. Jeg kjøpte min første tunge motorsykkel når jeg var 17,5 år, som sto og ventet i garasjen.
Så, ja, du kjørte ikke på den? Nei, nei, aldri. Så, men ikke sant, det var jeg fikk lappen den dagen jeg var 18 omtrent og har kjørt motorsykkel siden. Mm. Men det syns jo mer nå hvor jeg har mer tid og mulighet. Ungene er store og, ikke sant? Nå kan du mer leve bikelivet på en måte. Litt, ikke sant, jeg kan leve det litt. Mer enn jeg kunne før da. Mm. Så det ligger her liksom. Mm. Jeg koser, det er jo ikke en tid hvor jeg koser meg mer, og jeg kan bare kjenne vinden i ansiktet og ri gjennom solnedgangen liksom. Så det er litt som bygging, det er en livsstil. Det er en livsstil, det er en utrolig, det er en dyp interesse liksom, og du trives med det. Mm. Så det er det det går på. Det er ekte. Ja, ja det skjønner jeg. Ja. Så, kult. Mm. Det var mye Klasbu. Ja, det var mye Klasbu. Er det noe nytt på fronten hos Andreas da? Nei, det går i det samme. Det går i det samme. Det er jobb og trening og... Ja. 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 Så nei, det er egentlig ingenting å fortelle som har skjedd. Nei. Faktisk ikke. Jeg har jo ingen motorsykkel, så jeg kjører min Nissan, ja. Du kjører jo med verdens søteste hund som ligger her mellom beina. Ja, han sover godt nå. Ja, han er altså sånn. Han var ikke med sist, jeg savnet det. Ja, sånn det blir sånn maskott nesten. Ordentlig herlig kar han Hugo altså. Ja, i dag har vi planer om å skype litt med en annen svenske. Eller norsk-svensk, ja. Whatever. For ja, meg, han, er, sånn, han har bodd litt her og der. Ja, han er litt i samme greia som deg i min verden da. For han er som en svenske som har bodd i mange år i Norge og begynt å konkurrere og trene her og så videre. Og han har helt klart følt sin egen drøm, sånn jeg ser det. Mm. Han har jo bodd over hele verden og flyttet til USA og flyttet til Hellas og Spania og det ene og det andre. Og levd liksom den der... Han har jo også to interesser tydeligvis. Det er ikke motorsykkel, men det er fisk. Og han fisker jo sånne digre... Ja, det er litt av noen fisk. Ja, det er helt sjukt. Han er monster. Så det blir spennende å høre litt hvordan han lever, og hvordan han har fått til å rett og slett leve av og gjøre det han tydeligvis elsker. Mm. Så da skal vi skype litt med Henrik Lind. Henrik Lind. Og hvor er han i verden nå? Det finner vi ut av. Jeg tror han er i Marbella. Ah, Spania, kult. Så han har vel sittet i karantene i noen uker? Han har nok det da, jeg er litt strengere enn her. Ja, ja fy faen. Så, nei, men da ringer vi han opp og så ser vi hva som skjer. Det gjør vi. Sitter du og fisker nå, eller hva gjør du? Nei, jeg er faktisk hemma. Det er inte ett fängelse som sitter med bakom mig, utan på balkongen bara. du är i Marbella? Ja, det stämmer. Vi har varit här nu i... Ja, strax över ett år nu faktiskt. Mm. Varför blir det just Marbella? Nej, det var väl egentligen alltså att vi bodde på Malta tidigare. Malta var det, ja. Stämmer det? Ja, och både gymmiljön och fisket och naturen, allting var ju jäkligt dåligt. Alltså vi ville flytta till ett annat ställe, men flytta till ett ställe som var modernt, om man säger enligt svensk eller skandinavisk standard. Mm. Så vi åkte över hit på... firade nyår och jul för 2 år sedan då. Och föll för direkt då. Vem är vi, Henrik? Jag och sambon. Ja. Julin. Och nu hunden Mira. Ja, okej. Hvis vi startar eller så drar det lite längre tillbaka först. Alltså vi har ju känt varandra i många år nu Och liksom, jeg ser jo på en måte på deg litt som han ved siden av meg. Det er to svenske nordmenn, liksom. Du flyttet jo også til Norge ganske tidlig, og i hvert fall når du startet med bygging og den biten der sånn. Du gjorde jo sikkert det i Sverige også. Men skal vi bare starte litt der, hvor du startet hen, lille, tynne, lange Henrik, og hvordan du kom til Norge først? Ja, absolutt. Mm, bra. Super. Fortell. Fortell, ja. Nej, men jag har ju hållit på faktiskt och tränat sedan 2000. Så vi är uppe i 20 år nu, men jag flyttade till Norge för 10 år sedan. Känns som det var ett par år sedan bara, men det är faktiskt 10 år sedan snart nu. Jag började ju träna hos Tommy på 24. Det var väl egentligen då jag kom i kontakt riktigt med bodybuilding så att säga. Mm. För det var Athletic Fitness innan den tiden, eller? Ja, jag körde Athletic Fitness när jag bodde i Karlstad då.
Men det fanns liksom inga som höll på med den här sporten då, som man var en liten outsider helt enkelt där då. Så när jag kom till 24 fitness så var det ju ja, atletic fitness, och det var klassik och det var bodybuilders med. Så det var jätteförsta kontakten jag hade med egentligen den riktiga sporten då. Mm. Och sen började jag tävla mer aktivt. Tävlar väl första gången för Norge 2010 tror jag. Om jag inte minns helt fel. 2011-2010. Mm. Vann väl Sandefjord. Och en svensk tävling i klassik där då. Så ja, 10 år senare så är det fortfarande lika kul. Ja. Hur länge bodde du i Norge innan du flyttade vidare? Jag bodde i Norge 3-4 år bodde jag väl i Norge. Sen drog jag till USA i strax över ett år, nästan 1,5 år. Sen flyttade jag tillbaka till Norge. Och sen gick jag då från Norge till Malta. Och sen då från Malta till Spanien. Så jag har varit lite överallt. Men vad var det som fick dig till att flytta till USA? Och Dallas var det du bodde i, om jag inte minns. Ja, alltså, jag har ju en syster som är amerikanare. Så jag har ju alltid varit i USA sedan jag var liten. Har ju alltid älskat landet. Träningsmiljön är ju sjukt bra som alla vet. Fisket är bra där, det är stort. Du har möjligheter. Så jag flyttade till Key West först. Det är nere i Florida, södra Florida. Mm. Bodde där i 6 månader. Kände att det var lite för litet att bo där nere. Så då kom jag i kontakt med Micke. Florida var för lite för Henrik, hallå? Har du varit i Key West? Om man säger, det tar väl 1,5 timme att gå runt själva ön. Okej, okej. Okay, då. Så, ja. Så när man kan varenda sten där nere, då känns det som att då är det time att gå vidare i livet. Sant. Så när jag kom i kontakt med Micke där på Better Bodies och Gasp och flyttade upp till Dallas. Började jobba för Destination Gymmet där som tränare och lyckades jäkligt bra bygga upp en bra kundstock och allting. Då. Men så kände jag liksom att alltså, vi har någonting som svårt för många förstår, det att vi har det jäkligt bra i Skandinavien. Mm. Vi har bra trygghet, vi har bra skyddsnät, vi har bra med jobb, staten tar hand om oss. Så jag saknar lite grann av själva tryggheten, och Europa är faktiskt jäkligt bra här. Vad folken tycker och tänker, och så har vi faktiskt väldigt bra hemma med. Jo, det blir lite sånt som det du har upplevt då. Nu har inte jag varit där så länge, men jag har varit där en liten period, så märker man det att fy fan, vi har det bra hemma på fjälltoppen liksom. För hvis ikke du är i vart fall sån medium class ekonomiskt sett i USA, så är du rimligt fucked egentligen. Då är du har ingen beskyttelse, och hvis ikke du har råd till försäkringar, för exempel hälsoförsäkringar för exempel, så är du liksom helt ute och köra hvis du blir sjuk liksom. Så de tingene sätter man mycket större pris på som skandinaver när man har tillbrankt lite grann tid av livet utomlands då. Jag tror det är väldigt sunt att ta och, ja, och göra så som du, Henrik, och faktiskt se hur det fungerar i andra länder. Ja, absolut. Det tror jag nog. Men du nämnde denna gymmet i Dallas och så vidare. Det, bara för att ha sagt, det är ju hubben till Better Bodies, är det inte? Ja, det är Better Bodies och Gasp, så de har ju huvudkontoret där, och det heter ju Destination, och det är ett stort gym som de har, och då lagerhouse och allting där, och få bättre både till gas där då. Ja, det är ju ganska fett att få tillgång och bli också en del av det. Bara, alltså, det är ju liksom en start som är jättebra att få till. Och det är klart, du har ju en, jag husker ju första gången jag såg dig på scenen, jag tror det var i Sandefjord eller om det var i Oslo, husker jag inte. Och som fotograf då, så var det ju sån där, oh shit, han där, ursäkta, han kommer till att bli en, för har den där den symmetrin och den looken och den där nordiske norsk svenske ärkegreja liksom. Det, ja, jag var sån, jag husker jag sa till, jag jobbade mycket med träningsforum den gången, då var liksom bara han må vi
göra något mer liksom. Och det var första gången jag såg det. Och det du har du har en grej liksom och det visar sig att du får ju du är ju flink att bruka grejer dig in mot det som är din intresse då. Och då få tillgång till hubben till Better Bodies och Gasp liksom. Det är inte alla som får det. Och det ser ut utifrån t-skjortan så ser det ut som du fortsatt jobbar med Gasp och Better Bodies. Ja, jo då, jag har varit sponsrad av dem sedan 8 år nu faktiskt. Det är helt sjukt vad tid det går. Och jag är bara 25, vet du, det är helt sjukt. Hur gammal är du nu, Henrik, egentligen? Född 81, så det sjuka är att det här får ni inte säga till någon, men nästa år blir jag veteran. Välkommen i klubben. Ja, då ska vi upp och se det samtidigt. Ah, det är nästa år blir det igen. Ja. Ja, det blir rått. Jag gläder mig. Men så, gå tillbaka då till Dallas. Du bodde där i ett år cirka? Eller hur länge var du där? Cirka ett år jobbade jag och bodde där. Mm. Ja. Och vad var det som fick dig vidare då till Norge? Du saknade tryggheten och så kom du tillbaka till Norge. Ja, jag kände att jag hade gjort allting. Alltså jag har ju alltid haft en sån här en liten checklista av liksom vad jag vill göra i livet. Och jag kände att jag har gjort det här nu. Jag drog till USA med inga pengar i fickan. Jag åker ifrån USA med pengar i fickan. Jag byggde upp det jag ville. Och jag kände att jag lyckades med det som mina drömmar. Kanske inte att köpa det fetaste huset eller dyraste bilen. Men det som var mina drömmar lyckades med. Och det är den här lyckan. Och jag får liksom checka av min lilla lista då. Mm. Så jag kände att jag vill inte förstöra mer heller. Utan vissa saker ska man ha som inte bara drömmar men kanske som resmål och mål och uppleva så att jag vill liksom flytta lite grann ifrån det så jag kan eftersträva och uppleva det igen om du förstår vad jag menar. Mm. Mm. Ja, för det är ju ett intryck vi här hemma på Berge sitter igen med liksom att du är en person som verkligen har gått efter de tingene du har lyst til å gjøre som da er bodybuilding og trening og den biten der, men ikke minst også fiske, ikke sant? Du dukker opp på Insta-feeden hver eneste dag, flere dager med digre svære karper og fisker og det, ikke sant? Jo, men jeg synes det er så jævlig bra at noen faktisk går for det man drømmer om å gjøre. Følger drømmene sine, rett og slett. Som jeg har sagt mange ganger for min egen del også, jeg kommer aldri til å bli økonomisk rik av det jeg driver med, men jeg lever av det jeg elsker å gjøre. Mm. Og det synes jeg er så herlig, sånn som du gjør også, at du reiser faktisk verden rundt og bosetter deg, trener med de kuleste folka, får ikke sant, og fiske de råeste stedene, og det gjør du, og det setter, ja, det er virkelig noe jeg ser opp til. Det synes jeg er så bra. Ja, men jeg kan si at det tog rett mange år innan man kommer inn i det tenket, men jeg kan si at jeg skulle fylla 30, og da bodde jeg i Oslo, og med och jag kände fan, jag har alltid velat göra det här och det här och det här. Jag har alltid velat åka till Thailand och fiska, alltid velat åka till flytta till USA och så vidare. Och nu blir jag fan 30 år. Jag tänkte fan, nu är det fan dags att bara ta tag i det. Alltså folk skyller på att jag kan inte åka för jag har en katt hemma, jag har en blomma, jag har en kaktus hemma eller vad fan som helst. Men så det var då, så är du 35 och sen är du 40 och sen vet du inte vad som händer. Du kanske har barn eller vad som helst, då är det inte lika lätt att dra iväg till USA i 2 år heller. Så jag kände att nu är det dags att ta tag i det. Så att jag var 30 när jag tog tag i allting. Alltså före, innan jag blev 30, då var det dag för dag som gällde ungefär. Mm. Mm. Men du säger att när du drog till USA så hade du hade inga pengar på fickan. Vad gjorde du när du kom dit? Hur ordnade du med boende? Bodde du hos din syster då först eller? Nej, syrran bor ju i Kalifornien. Så att USA är ju jäkligt stort. Om man säger bara att åka flyg kors och tvärs. USA är ju 6 timmar. Mm. Så jag menar, det är så ofantligt stort där du. Jag hade ju varit där på semester tidigare och fixat lite kontakter. Så jag hade fått ett jobb på ett lokalt gym i Key West, och de ägarna då hade ett hus som de hyrde ut, så jag hyrde deras hus. Så jag började jobba då som
PT och sen hade jag lite timmar i frontdisken där då, i receptionen. Mm. Och sen på kvällarna och nätterna hade jag faktiskt som ordningsvakt på en strippklubb bara rätt över gatan. Så jag hade vissa dagar då hade jag liksom slutat klockan 10 och 9:05 och jobbade som ordningsvakt där på klubben då. Klockan 5-6 på morgonen och så var jag hemma och sov då några timmar sen. Ja, rullade på så där. Ja, jo, men det är ju faktiskt det kostar. Du kan ju inte, ja. Du kan ju inte liksom räkna med att du ska, hvis ikke du då är miljonär då. Men alltså ska du klara. Tänker jag stötta dig. Nej, du måste jobba för det och du måste verkligen. Absolut. Det är ju akkurat samma med kropp och det. Alltså Henrik var en så tynn liten 16-åring liksom. Som han har, ja, ikke sant? Og nå er det bare, han har jobbet for det han, det er sånn det er. Ja. Men folk tror liksom at i USA så har du har jo muligheter der bare, men man får tenke på at det er et ekstremt stort land, og alle vil få den her muligheten, så man måste ju verkligen jobba for det med, og jeg kunne ikke gå inn og börja ta $100 i timme for en PT-session der, utan jeg fikk jo börja liksom lågt for å få kunder og få allting til å börja flyta rundt. Så mitt mål var ju bara att kunna betala hyran, kunna köpa min mat, that's it. Mm. Sen byggs ju det på om man jobbar hårt för det. För i USA, det som jag gillar med USA är att jobbar du hårt för det, då kommer du få betalt för det. Mm. Mm. Ja, jobbar man hårt kanske hemma så kanske man inte alltid får riktigt betalt för det. Men vi ska vara väldigt rättvisa mot allt och alla. Men i USA sticker man ut lite grann och jobbar hårt, då kommer du lyckas förr eller senare. Mm. Och det som du sa där, att det är ju samma med bodybuilding, att bara man gör det länge nog så kommer man faktiskt relativt lyckas i alla fall då. Ja, ja, så absolut. Mm. Mm. Ja, helt absolut. Klart. Men du har ju en kärste eller en förlovad och så vidare. Har hon varit med hela tiden eller? Sambon Gulinra med oss, vi drog ju till, vi var ju tillsammans i ett år i Oslo innan vi flyttade till Malta. Mm. Så vi har bott på Malta då i ett år och nu har vi bott här då i 1,5 år. Ja. Varför blev det just Malta då? Vad var det som fick dig dit? Min bror, han bor ju på Malta med, så vi är lite utspridda överallt. Okay. Hörs ut som det är en familjegrej det här och spresa ut över världen. Ja, om man säger världen åt hem kan man säga rättare sagt då. Så det var väl lite grann en liten chansning där. Jag visste ju att Malta skulle vara lite speciellt, men jag fick lite silverfat serverat med hjälp från min brorsa där nere. Mm. Så vi tog en chansning på det. Tänkte att vi stannade ett år, se vad vi tycker om det. Sen efter ett år kände vi att nej, nu det är lite check, nu har vi gjort det här, nu åker vi vidare. Mm. Mm. Jobbar du som PT och sånt där också då, eller? Nej, det gjorde jag väl inte, utan jag hade faktiskt en pokerproffs, alltså det är väldigt mycket pokerspelare och sånt som bor där nere, så jag hade en sån som kom fram till mig på gymmet en dag. Och fransk var han, rätt knack i engelska, så sa han: du är bäst här inne, jag vill träna med dig. Och han ser ut som en liten tandpetare själv då. Så han sa, ja det är väl okej där då. Jag sa så att ja, men jag har inte tid till att köra PT, men om du vill kan du få träna med mig, men då är det mina regler som gäller, så fick jag ju betala för att hänga med mig då. Så han hade jag med mig 3-4 gånger i veckan på mina egna träningar då. Okej. Okay. Men jag gillar den inställningen. Han bara, du är störst och du ser bäst ut här på gymmet. Jag vill bli som dig, jag vill träna med dig. Ja, och jag har pengar till det. Ja, det var det ungefär som han sa med. Så att, ja, då är det bara att haka på då. Ja, jävligt bra. Det är det. Så, men alltså, fiske, Henrik. Alltså, var kommer liksom den intressen från? Och, för det är ju något helt annat än bodybuilding och träning. Ja, det är det ju bara, men det går ju väldigt bra hand i hand. Det är ju väldigt många bodybuilders faktiskt som driver med fiske med. Mm. För du får ju den här avslappningen emellan och återhämtningen och allting. Så det går lite hand i hand gör det med faktiskt. Men nej, det började när jag var liten och så sprang och jaktade fisk när jag var ute och badade med en sån liten scoop, en liten hov. Och sen fick jag en fiskestang där och skulle fånga lite större fiskar. Och sen fick jag en fiskestang där och kunde fånga lite större. Och sen har det ju varit att man har jaktat. Mm. Och fånga större och större fiskar, så att det är väl lite grann som det med bodybuilding, med att det är som
lika med bodybuilding och fiske, det är att du må ha patience, alltså tålamod. Mm. Du må ge det tid. Mm. Och därför tycker jag det är lika göj idag med både bodybuilding och fiske nu även 30 år senare. Ja. Vi snackade lite grann om det här. Vi kan ju inte så väldigt mycket om fiske, men jag sa det till Andreas. Jag tror inte de dräper de fiskarna. Jag tror det är sån catch and release grej. Är det? Mm. Ja. Okej. Okay. Men som man alltså, ja men det står ju och håller dessa gedigna svära fiskar. Hur får du den till att vara still då på bilder? Jag säger till den bara. Ja, det var det jag tänkte. Du bara drar en liten stille. Nej, men det vi har ju speciella. Jag har väl egentligen som en liten kan man säga översatt enkelt där, som en liten fiskesäng kan man väl säga, som man lägger fisken i så att den inte ska slå sig på stenar och skada sig. Mm. Sen får den ligga och sprattla en liten stund och sen tar man upp den, poserar med en bild och sen är det raskt tillbaka i vannet med den så att inte den tar någon skada. Okej. Okay. Så många karparna vi fångar, de har ju fångat flera gånger om. Alltså till och med samma vecka, samma uke där då. Så dumma är dem. Men de må ju bli helt ödelagda. De är gratis mat, det menar jag. Så att det är liksom att man får ju trada lite, de får ju mat. Och så poserar de på ett bild och så har de fått mat och så tänker de att åh, där står han svære svenske bodybuilder. Win-win, Alex, och det var en liten piercing i läppen, är liksom fine. Liksom. Vad är det största du har dratt upp då? Du, det fick jag faktiskt nu i Thailand. Jag var i Thailand nu i december och fick jag en fisk som de uppskattade till 300 pounds. Så det är ju 140 kilo ungefär. Ja, 140 kilo cirka. Men jag har fått tigerhaj på ett par hundra kilo haj där då, i Australien. Oj. Men det måste vara ett rent helvete att dra upp en sån. Det är det som är lite kul. Alltså, det är som en liten, det är som att gå upp i ringen med Mike Tyson kan man väl kalla det. Ja. Det är bara att hålla ut så, och hålla så länge man kan där då. Men det var jäkligt kul. Det var 3 meter och 20 centimeter. Den fångade vi från land i Perth, Australien då för 2 år sedan. Oj. På dagtid då så ser man folk runt och badar och leker och gottar sig på stranden. Så på natten då går vi ut och fiskar hajar. Vi filmade alltid med så det var en jäkla häftig upplevelse med det. För det är inte så många skandinavier som har provat det heller. Utan jag ville hitta sådana som är väldigt unikt med det som inte alla andra har gjort heller då. Mm. Har du någon sån dröm nu om någon speciell slags fisk eller haj eller någonting du har lust att fånga? Nej, det är väl tillbaka till Thailand där, för då har du som ett litet paradis där med, för Thailand har inga större regler med någonting, så att de planterar ut fiskar i stora sjöar där från hela världen. Så istället för att åka runt hela världen och fiska så kan du fånga egentligen allt på samma ställe. Ja, okay. Så, jag vill tillbaka dit igen och ha lite revenge där. Jag vill fånga en större helt enkelt där då. Det är väl det som är på nästa mål där då. Ja. Fiskar du varje dag eller går det mycket tid till det? Ja, det gör det bara. Men nu är jag som sagt, nu är jag ju en vanlig person. Så jag jobbar ju liksom 5 dagar i veckan och med. Så att jag försöker liksom köra min träning måndag till fredag. Sen tar jag oftast ledigt på helgerna och åker ut och fiskar eller åker ut i naturen där då. Mm. Och samma Guline, följer hon med eller hon kanske inte har det intresset? Om det inte är för mycket mygg, om det inte är dåligt väder, om det inte är för kallt, om det inte är för... Men det ser du som en utfordring om det är lite dåligt väder och mygg och krokodiller och skit. Finns inget dåligt väder, finns bara dåliga kläder, säger vi i Sverige. Ja, exakt. Och nu i Marbella, har du jobbat som personlig tränare där nu eller? Nej, jag jobbar som säljare för Bodyfight, för en PT-skola nere. Men jag kommer börja köra lite PT här också nu sedan av, från och med nu till veckan då. Mm. Men det är ingenting jag kommer köra heltid, utan det kommer vara i sedan av för att jag tycker att PT-jobbet är jäkligt kul. Så målet är väl att ha ett par stycken PT-kunder i veckan, inte mycket mer än så då. Mm. Okej. Okay. Marbella är liksom för mig då, så är det sån vi drog på guttetur vid Marbella i jag tror jag var 5 6 år på rad eller sånt.
Og det er bare party, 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 og jævlig dyrt sted. I hvert fall nede i Portobanus, nede i porten der da. Ja, ja. Og jeg regner ikke med at du er der hver dag. Nei, altså vi bor jo, vi klassifiseres som Portobanus der vi bor i det her området som er, vi er jo klassifiseret Portobanus da, men det er inte inne i själva smeten da. Men ja, altså... Det er jo et dyrt område, det er jo, altså, det er jo ordentlig Porsche-sted, det er jo de råeste... Ja, men vi bor i, altså, vi bor midt i Portobanusa nu da, vi betaler 950 euro i måneden for en stor lägenhet med 2 rum, ja, ikke sant. 3 stycken balkonger, så jeg mener det er 10 000 norske kroner, du får ikke mye lägenhet i for det heller. Nej, ikke det. Men allting handlar ju bara om vad man gör på fritiden, om man går ut och äter och spiser väldigt mycket på restauranger, om du går ut och har mycket party. Det är klart, då går det väldigt, väldigt mycket pengar, men jag spiser ju min kylling och ris fortsatt och vi går inte ut och partejar så mycket heller. Så att det är inte dyrare det här än i Oslo för oss, om man säger så då. Nej, jag ser det. Nej, det är väl vad man gör det till, och som du säger, alltså husleja, de är ju inte något dyrare än det som är här, kanske billigare. Och handlar man på de rätta städerna och sånt, så är det ju billigare mat och ja. Det är nog kicken. Ja, så maten är ju billigare här nere än i Norge, men då, så att jag menar, kylling får jag ju för 50 kronor kilot, så att det är ju rimligare att bo här nere om man lever våra livsstilar nere. Ja, ikke sant. Men ska du leva partylivet här nere, så då må du ha ett god sparkonto, om man säger så. Ja. Ja, det gick nok pengar på de langhelgene vi var i Marbella på guttetur, för att säga det sånt. Men hvordan har det varit nu i disse coronatiderna? För ni hade väl husarrest en stund, eller hur var det? Ja, alltså... Ni i Norge får ju kalla erat för karantän, eller jag tycker det här, det hade varit en walk in the park, jag har det så gott. Ja. Vi fick inte gå ut i huvudtatt på 9 uker. Vi fick kun gå till närmaste livsmedelsbutik en gång om dagen. Vi fick inte gå ut och gå någon tur eller någonting i huvudtatt därefter då. Alltså nada, ingenting. Men du hade hund, sa du? Ja, hunden skaffade jag för 5 uker sedan. Så vi hade ju varit inne i 6 eller 7 uker i karantän redan då. Okej. Åh, herregud. Ja, det är en helt annan världen att vara i karantäne där nere. Jag har ju sett vad du lägger ut och andra som bor där nere. Så det vi har upplevt här, det är... Vi har hatt det ganske bra, tror jeg. Vi har hatt det ganske. Jeg har jo egentlig gjort egentlig det vi pleier å gjøre, bare holde litt mer avstand, og så får du ikke lov å gå på gymmet, liksom. Det er liksom det verste. Så... Vi åpnet i gymmet nu for førre måndag her nede. Og så var det noen fra Norge som skrev til meg, åh, liksom, vilken flax, så skönt for jeg, liksom, åh, jeg ønsker at jeg hadde hatt det samme her. Så att jag skulle dräpa för att ha haft detsamma som ni har haft med 9 uker. Ja, inte så. Men att du har varit, att du har varit flink till att träna med det du har tillgänglig, med bäreposer, med vatten och det ena med det andra. Det där har du varit jätteduktig. Men och formen din är ju exceptionellt bra. Det är, du är ju knallform. Ja, men alltså du har väl egentligen, jag såg det som att, så här, att du har 2 alternativ när det gäller det här lockdownen. Det är att antingen don't give a fuck, du driter och träna och du spiser dritt hela dagarna. Eller så fokuserar man på onkel mat och tränar så gott du kan hemma. De flesta här nere, jag vet ju flera pro bodybuilders här nere, de har ju inte tränat någonting på 9 uker och de har ju bara sagt fuck it. Men ja, alltså jag vet inte om det är gott eller ont bara, men jag känner att jag må ha en rutin varje dag här nere. Och det var klockan 4 gick ut och tränade på mina, lyfte mina vattenflaskor där ute. Klockan 10 då gick jag en extra lång tur till matbutiken och köpte vann. Det gjorde jag varje kväll då. För polisen kan ju ta det här nere och checka vad du har köpt. Du kan inte gå ut och köpa en box snus eller en magasin, alltså då får du 500 euro i böter. Okay. Men jag kom på det att någonting man tränger varje dag, det är vann.
Så jag gick till butiken som var 10 000 skritt ner och så köpte jag en sån 5 liter med vatten och sen gick jag hem med den varje kväll. Då. Men blev du stoppad av polisen någon gång eller? Ja, 2-3 gånger. Ja. Okej. Okay. Men då kan jag inte säga någonting, jag tränger ju vann hemma. Ja, såklart. Att du bor på andra sidan av byn, det var liksom... Ja, men det gäller att liksom vara lite smartare för att du får ju gå till kunden närmaste butiken och jag gick, det var en butik som var öppen 24/7 och alla andra butiker här i Portemenu stängde runt 8 på kvällen. Ja. Så jag gick ut efter klockan 8 då och skulle köpa mitt vann. Det är den enaste butiken som är öppen. Det är jävligt smart. Och jag mår vann, alltså jag mår ju ha min havregrynsgröt på morgonen, vet du. Ja, bra. Träningsmiljöet där nere då, hur är det? Väldigt bra här nere. Vi har ju flera stycken gym i bara närområdet och jag har begynt att träna på ett gym som heter Real Paddle Club och det har det absolut bästa utegymmet jag har någonsin varit på. Det är helt sjukt bra är det. Utegym sa du? Utegym då, ja. Oh, ja. Men de har en innegym också, men innegymmet är inget bra alls, men utegymmet är helt sjukt bra, så de kör ju hamstring och alltså står det som en stor, lite så här Venice Beach feelings får man där. Du kan träna utan t-shirt på dig och kul. Det är sykt nice där. Ah, så digg. Ja, det, där har jag inte varit för när vi var och tränade på någon gym där nere. Når, för Soran var ju med mig en gång när vi var med arbetet på den gutteturen. Och då var vi det är Dorian som får kanske. Nej, vet du vad, det var sånn, vi bare fant et gym oppe i gata der vi bodde vi, og så, ja, det var bare for å få trent, men det der, jeg har ikke vært der, det høres jævlig kult ut. Ja, ja det, Dorian har jo sitt ex-gym her nede som heter M13 her da, for han hadde jo et gym her nede som han solgte sen da, som døptes om til M13. Ja. Så det er vel egentlig det beste inne i gymmet, men Paddle Club som jeg er på, det er vel egentlig det beste ute i gymmet där då, så att man man hoppar lite mellan de här två. Det är lite som har alltså 24 liksom, att många går mellan klubbarna där då liksom, att det är lite olika miljöer och lite olika redskap och så vidare med då. Är det flera konkurrerande byggare som bor i Barbaya, är det det? Ja, det är det. Alltså, vi har ju ett gäng professionella, så vi har några stycken pros där nere. Vi har en del figur. Vi har ju hon Frida, hon är från Sverige, hon är ju pro så bor ner också. Sen har vi ett par stycken 2-12 killar. Men det är mycket mer folk som kommer hit på ferier, om man säger byggare, som kommer hit för att ha stranden, gymmen och slappa lite grann där då. Ja, har du några tävlingsplaner framöver då? Ja, jag tänkte jag skulle tävlat ett par gånger, men så blir det förskjutet och förskjutet. Det är därför jag höll lite formen under corona, men jag tänkte att jag ska fan visa att det går och konkurrera efter det här med att bara lyfta vannflaskor. Har du missat någon störelse eller något? Eller har du behållit det du har liksom? Nej, mitt mål var ju bara behålla egentligen. Men jag skulle vilja säga att jag har tappat kanske... När vi gick in i karantänen så vägde jag 100 kilo. Då skulle jag konkurrera en uke. Och nu när vi begynt att träna igen, då vägde jag 103 kilo. Mm. Så jag kan tänka på att jag lagt på mig lite fett och tappat något kilo kanske där då. Inte mycket mer än så. Ja, det kommer fort imponerande bra. Det gäller ju bara att ha liksom pannbenet för det och bestämma sig. Men jag slet i slutet, alltså jag ska inte bara förfina mig själv här nu, utan jag slet sista ukarna, kan jag säga. Det var kedligt som fasen var det. Ja, det förstår jag. Det förstår jag. Ja. Det är liksom det, lyfta vannflaskor, alene och gummiband. Det är liksom det är OK i några dagar, någon uke. Ja. Men fy fan, 9 uker vet du. Ja, det är länge. Det är länge. Ja, det är länge. Så, men du har ju varit flink till att publicera på Insta och liksom bruka den biten. Du är aktiv i den greja i förhåll till sponsorer och följare och den biten där också, exakt? Ja, man får hitta sin grej här nere. Ja. Så, alltså, alla dagar så var ju exakt identiska med varandra, så att man fick ju hitta liksom lite
vardagsglädje, som man säger där på svenska, liksom hitta lite glädje i dagen då. Mm. Men så jag är väldigt glad för social media i alla fall. Det har ju, hade här varit för 15 år sedan, jag vet inte vad man skulle gjort då, läsa böcker eller se på VHS-filmer eller vad man skulle gjort i de dagarna. Ja, tänk om internet hade fallit ned i 9 veckor samtidigt. Ja, fy fader. Ja. Men är det någon kommande konkurrens nu framöver eller? Eller har allt blivit satt på vänt? Det är väl en del som är, det är ju en del Olympia går ju här nere i nu till senhösten, men man vet ju aldrig. Så jag tänkte att nej, det är dum påfrestning för kroppen att hålla på och pusha sig längre, utan jag tar en break här nu och sen kör jag som veteran i bland er i gubbklassen nästa år istället. Men vilken klass blir det på dig nu? För du har ju varit in och ut i lite olika, du har varit classic fysik och mens fysik och classic bodybuilding, om jag inte tar fel, och bodybuilding. Ja, det har varit lite så svårt att placera mig på vissa ställen med, så att jag har, tanken är väl att få prova ut NPC, skulle vara jäkligt kul bara för att prova det nu i mensfysik. Mm. Och bara se hur man står, så för de guttarna, de är oftast större än classic bodybuilding, guttarna i andra förbundet, det som vi har här hemma då. Mm. Så det skulle vara grej att se hur man står sig i NPC där på Olympia. Bland de bästa konkurrensen är att se var man står sig. Och sen kan man ju köra dubbel och då kan jag konkurrera i classic bodybuilding också här nere dagen efteråt. Då. Ah. Jag liker ju inte mens fysik. Jag syns det är kedligt. Ja, du är akkurat som alla oss andra i förhållet. Vi har ju bodybuilding in the heart liksom. Och det att stå och snurra 3 gånger runt med den där mobilhanna ute här liksom, det är... Ja. Det är inte kult sånt sett, men det är det som är poppis och in nu. Så ja, men jag har hört det, så jag har ett par stycken vänner då som är IFBB pros igen i fysik. Mm. De har sagt du må bara köra detta för du kommer bli pro i det. Ja, exakt. Jag bara, nej, men det som vi pratade om tidigare, att du må ha glädje i det du gör också. Så jag känner att pro eller ej, det spelar liksom ingen roll i någonting om du inte liker det. Alltså, så att, men jag vill se egentligen hur jag står mig i det i alla fall, bara för att. Och sen prova Classic samtidigt med, för det är det som är göj att göra med då. Det är det som jag tränar för då. Mm. Men Classic är inte NPC då, eller? Ja, då blir det ju Classic Fysik i så fall då. Ja, inte sant. Mm. Och då behöver jag inte gå ner i vikten så hårt. För jag får ju slita sista uken för att komma ner i vikten då. Mm. Och då kan man tappa lite på form och så vidare. Mm. För classic fysik är ju väga 5-6 kilo till mot classic bodybuildingen som vi har gjort tidigare då. Och det klarar du utan problem den vikten i classic fysik eller? Ja, den går ju utan problem. Alltså att jag får ju väga 98 där då i classic bodybuilding, och det är när jag lägger mig runt 100 kilo då börjar jag slita ordentligt då. Mm. Så jag får se, men det kanske blir en konkurrens i Norge, det kanske blir konkurrens i Sverige. Alltså, jag har lite öppet för förslag för nästa år. Jag kommer göra det som jag har känsla för att göra, som jag liker att göra med då. Mm. Tanken var ju att konkurrera på tyngre i Sverige nu i våras. Och det är ju ingen konkurrens som ger mig någon större status att det går över till någon EM eller VM eller vad som helst, utan det var en jäkligt kul konkurrens. Ja, den är helt rå. Helt rå. Ja. Ja. Det är lite det som jag ville supporta med, att det är en bra konkurrens. Och det var den jag hade lust att göra då, men vi får se nästa år. Mm. Men planerna framöver, blir du i Marbella eller har du planer om att flytta något annat sted i världen eller... Vad tänker du om det? Ligga på stranden, bra solbränna. nej, men det är väl egentligen så att jag trivs jättebra här nere. Så här känns som att... alltså enligt mig så känns Marbella-området eller Costa del Sol, det känns som en kopia av Kalifornien faktiskt. Mm. Träningsmiljön, naturen, maten, allting är lite så här Kalifornien-liknande nere. Mm. Mm. Cruising-stilen, liksom surfing och sådana grejer. Så att jag älskar ju det här nere. Mm. Ja, det är otroligt. Sen ska man aldrig utesluta någon döda heller. Det kan hända att jag kommer tillbaka till Norge om 1 eller 2 år, men man vet liksom aldrig. Utan jag säger inte konkret så här är det, utan den dagen
jag inte har glädje av att vara här, då tittar jag efter och kanske åker till Norge igen eller något annat ställe. Eller vi, rättare sagt då. Ja. Jag får nästan lite sån gåshud av inställningen av det. Ja, det hörs väldigt dejligt. Jag syns det är så härligt att du lever, eller dere lever på liksom den måten at nå trives vi gull her nede. Der er det California style, det er varmt, vi har trening, vi har mat, vi har, og hvis noe annet føles bedre om et år, så gjør vi det. Herlig, herlig innstilling. Jeg kan si, men har man gjort det en gang, da forstår man at det faktisk er jæklig lett å gjøre det 2 ganger. Men saken er at folk samler på seg. Ja. TV-apparater, möbler, soffor, allt möjligt, så att det blir ju vanskligare ju mer ting man har. Ja, och inte minst familj och barn då. Det är ju det. Ja, självklart. Inte sant? Det, jag har ju tänkt tanken jävligt många gånger i förhållande till mitt eget yrke och vad jag vet ju ut och pröva det kocking att hvis jag hade flyttat till USA för 15 år sedan och gjort min fotogrej i USA. Så hade jag verkligen klart det. Det är helt säker på, för det är ingen som hade min stil och min grej den gången. Men jag hade små barn, jag hade kone, jag hade hela packa, så jag var på något sätt stuck här då. Jag hade lagt mig ett liv med barn och familj och firma och sånt här, så jag kunde inte. Så jag syns det är otroligt deilig att se någon som gör det. Nej, men det handlar ju om du respekterar ju, om man säger, din familj istället. Ja. Så jag menar att jag har ju möjligheten att vara självisk, kan man väl kalla det för, kanske lite annat. Jag kan styra lite grann själv som jag vill, men den dagen man hamnar i den situationen, då får man ju inte, kan man ju inte vara självisk längre. Nej. Det är det som är grejen med det, tror jag. Det är det. Men sen samtidigt så ska man ju aldrig stänga några dörrar heller. Så jag ser ju jättemånga som flyttar ner hit med sina 3 barn. Liksom, och, alltså, det finns ju alltid chanser till att göra vad man vill göra med dem. Men det är mycket enklare givetvis om man själv eller har sin sambo bara och sen drar man. Ja, du får vara försiktig med vad du lägger livet till. Hvis du ska leva sånt. Ja, nej, men absolut. Det är helt klart, vet du med, men... Men vi får se vad som händer framöver. Liksom bara, jag trivs ju väldigt gott där nere, men sambon har ju mer i kärlek till Norge eller familj och så vidare mot vad jag har då. Ja. Så att, vi får ju se så vad som händer i framtiden då. Mm. Vad med Sverige då? Du kommer aldrig flytta tillbaka dit eller? Nej, alltså du vet ju själv, liksom, har man flyttat. Nej, men det var ju 10 år sedan jag flyttade från Sverige, så att jag känner att nej, jag har ju flyttat därifrån för så länge sedan, och så att jag har ingen samhörighet med Sverige, och jag är ju utvandrare som du också med, så att jag är ju inte, jag är knappt svensk längre. Jag pratar svenska, kanske lite mer än dig. Det är det som är forskjellen. Ja, nej, jag förstår vad du menar där, för det, jag har ju familj kvar i Sverige, men utöver det så har jag egentligen ingenting där. Det är en del av livet. Jag har bott där tidigare, men jag känner liksom inte den tillknytningen nu. Nej. Och det är klart, det med för dere som är svensker och pratar svensk, så blir det väldigt vanskligt att lägga bort svensk språk 100%, för det att när du är i Norge, alltså alla förstår ju svensk 100% i Norge. Så det är inte något poäng att du ska liksom prata sån halvvägs, även om han gör lite då. Men det blir ju en naturlig grej bara efter vart, men du må inte lägga om språket, för att vi är ju vuxna upp med svensk barn-tv och Emil och Pippi och hela packa liksom. Så vi förstår ju oavsett. Ja, det är någon rare när jag frågar någon vänner vad pute var på svenska, så skönjer de ju ingenting, när liksom det är örngott liksom. Så det har ju någon rare ord där också. Men oavsett. Det är dere som har rare ord då. Nej. Ja, jag har faktiskt spist is igår på sån yoghurtbar igår, och så satt, det var jag och sambon och han som ägde baren då, svensk, och han och Gulline satt och pratade med han, och så sa han efter stund så: jag förstår faktiskt ingenting vad du säger. Men det är så typiskt. Det är så många svenskar som inte känner något. Ja, jag skönner inte det här svenska. Det måste vara helt rar i huvudet. För det, alltså, det är ju akkurat det samma. Jag syns också där. Jag syns det med. Men jag märker att jag pratar ju ingen norska längre om dagarna. Utan
jag pratar ju svenska numera, men när jag bodde i Norge då blev det ju mer norska som ja. Som vad du pratar med då. Mm. Det blir ju liksom. Men, ja, det blir det naturligt att men, prata lite men alltså, jag har ju upplevt väldigt många gånger, alltså jag har jobbat väldigt mycket med svenskar och haft mycket shoots och så vidare. Jag har fått body i Sverige någon gånger och så vidare och någon av det blev filmat och där blir det helt automatiskt att jag pratar svorsk för det att för jag blir så lei av att höra den där vad säger du? Va? Ja. Jag förstår inte. Så då blev det svorsk och jag husker barna mina så på några såna videor som var tagit upp som låg på YouTube och så vidare. Pappa, varför pratar du så jävligt rart? Ja, men jag må för disse svenskene förstår inte vad jag säger. Så det är rart. Ja, för det är särskilt nere i Stockholmsområdet och nere i Skåne och de heter de med ja. Där kan du inte snacka norsk där, vet du. Nej, det går inte. Som så, men det förstår jag norsk då. Heldigvis. Ja, jo, men det är det bara. Men man märker det försvinner ju. Men jag har mer anknytning till Norge, känns det som, nu för tiden, än Sverige i alla fall. Då. Mm. Ja, det förstår jag. Ja, det är därför jag inledde med att säga att det är liksom, för mig så är det liksom det samma där då. Det är liksom norske svenskar. Mm. Ja, vi är... Nej, men det men Norge, alltså jag tycker alltså, nu har jag bott i så många olika länder, jag tycker nog att Norge är det absolut bästa landet, skulle jag väl säga. Men sen, om vi bortser, om man säger från det med tryggheten, så syns jag inte det bara med, men overall syns jag i Norge att det är det bästa landet. Men jag vill ju gärna ha värmen, jag vill ha bättre fiske, jag vill ha bättre gym och sådana grejer, men som jag sätter högt pris på, men... Mm. Alltså jobb och allt möjligt, alltså det är ju Norge liksom som gäller. Du kan jobba på McDonald's och tjäna 20-25 000 i månaden. Det kan du ju bara glömma att du kan göra det här nere i Spanien. Här har du ju liksom 8 000 om du jobbar på McDonald's. Mm. Om du har tur där då. Mm. Så, och det, då är vi samma kontinent, menar jag. Det är bara några timmar mellan oss i flyg. Men här nere lever de ju helt annorlunda. Mm. Om man utgår från bara den här vanliga medelklass eller svenssonlivet då. Mm. Det är stora skillnader sån, alltså det är märkligt. Men hur har det varit för liksom man i gatan nu under den här coronatiden i Spanien? Fick då när om man blev typ permitterad eller då inte kunde gå till jobbet, fick man någon ersättning från staten i Spanien? Ja, nu jag får ju ingenting då, i att jag har ju eget, ska man säga, så jag fakturerar ju. Mm. Men de som varit anställda, de har fått, jag tror det är runt mellan ungefär 700 euro har de fått ut. Och då får du tänka på att det kostar ungefär, bor man mitt inne i Spanien så kan du ju bo för 350 euro. Men bor du här i Costa del Sol så kostar det mellan 500 till 1000 euro att ha ett boende. Mm. Så jag menar att många får 700 rätt i fickan och så ska de betala hyra och strömmen är väldigt dyr här nere och mat på det sättet. Arbetslösheten har ju gått upp extremt mycket här nere och de har ju sådana här foodbanks där du kan gå och få gratis mat. Och i Barcelona så har ju det tripplats eller fyrdubblats mot tidigare då. Oj. Och det är vanligt folk, den här vanliga svensk som vanliga mannen på gatan tidigare som kunde ha betalat för sig som nu hänger där och måste ha gratis mat för sin familj då. Så det är rätt sjukt att se, alltså... Vi är jättelyckliga i och med att vi jobbar mot svenska eller skandinaviska marknader, så vi har ju inte varit riktigt drabbade så. Mm. Men jag tycker jättesynd om de här spanjorerna som bor nere, så jag lider verkligen med dem, kan jag säga, när man ser det här, hur det verkligen har gått till där nere. Mm. För det är sjukt där faktiskt. Ja, fy fan. Ja, för vad detta här är... Vi ska nog sluta och klaga här hemma, tror jag. Vi ska sluta och klaga, ja. Ja, alltså... Ni har väl fått någon form av bidrag med, eller jag vet inte om du fick någonting Nej. Som egenföretagare? Nej. Det är heldigvis så har jag haft jobber som nästan normalt genom den här perioden och jobbar så mycket digitalt och jobbar med film mycket och det har ju blomstret lite upp liksom, så jag har nog inte tappat så mycket på det. Jag vet ju inte hur det blir framöver, för det är ju liksom nu när det startar igen att man också får märke det, i alla fall i min typ av yrke, hvor man kan se på det som en slags lyxgrej då, och det kan vara att firmer och sån avväntar med att hyra in
fotografer, filmografer og sånne ting til de liksom fått filmen sin på bena, så det vet jeg jo ingenting om. Men jeg synes jo heller ikke at den regjeringen har jo stått her og skryt i at de skal betale det ene med det andre, og du skal få dekt alt, både som freelancer og ansatt og så videre, men det er mye ord. Altså jeg ser alle de som nå har søkt og har tapt hundretusenvis av kroner på, fordi at de må ha hatt stengt da. Og så får de en erstatning på, ja, for 12 000 kroner liksom. Det er ikke, de får ikke så mye som de har skrytet av at de skal få, altså. Nei. Så det er, de fremstiller seg som at, ja, du skal få, vi skal dekke alle dine kostnader og sånn, men det gjør de faktisk ikke, altså. Nei. Så det er ikke så rosenrødt som de skal ha det til, og det er mange nå som sliter. Jeg var senest på torsdag og fredag og tok bilder av en butikk som måtte legge ned. Det måtte rett og slett gi seg. De hadde ikke råd til å være der lenger. Er det mange som har gått i konkurs nå? Det er det altså. Så det er ikke bare blomster og bier her heller, selv om regjeringen sier at nei, vi skal hjelpe dere, men de gjør ikke det. Nei, men det er... Samma gäller nog hela världen överlag, även om ni har haft det kanske lite mildare, så är det nog väldigt många som lider det hemma med, det tror jag verkligen med då. Det är det. Vi har sett extremt, här nere ser man ju restauranger, alltså de har ju fallit ihop som flugor och hotell och så vidare med det. Alla här nere lever ju på turismen i 4 eller 5 månader, sen har de pengarna de kommande 8 månader. Ja, du kan ju tänka dig Marbella, Spania, Costa del Sol nå och utöver. Det är ju nå och utöver som de har tjänat hela sitt livsgrundlag. Och det kommer ju ingen. Vi får ju inte lov att resa till Spania. Bara från Norge, bara till Marbella, så är det ju 10 000-tals norrmän som reiser på ferie. Och nå kan de inte resa. De kommer inte. Og tenk deg hva Spania kommer til å tape på det. Dette kommer til å ha ekstreme konsekvenser fremover. Altså. I lang tid. Ja, ja. Det kommer ikke bli normalt det her året. Jeg lider virkelig med de som jobber innom turism og som er beroende av de her periodene med. Jeg har veldig mange bekanta som jobbet som PT her nede. De har uttjent en krona nu på 3 måneder nesten. Så jeg mener, det har vært veldig tufft for mange her nede. Man får ju liksom ingen hjälp här nere nästan, utan det är, du får ett par kronor i fickan ungefär. Sen är det inte mycket mer än så. Nej, det är tufft. Så, så vi får hoppas vi kommer i mål och överlever på alla världsdelar. Det börjar ju heldigvis att lätta lite nu. Det börjar att lätta, men som sagt det är konsekvenser som vill vara långdryga här, garanterat, och det är det som blir tufft. Så ja, det blir litt sånn survival of the fittest igjen, altså. Man må virkelig stå på. Så, ja, men det er jo det. Det er virkelig, vet du hva, men det som sagt, men det her nede er det veldig skjønt å kunne se at folk bør komme ut på gatan igjen, og det bør hende litt greier. Det er folk på gymmet her nu, og vi kjenner i alle fall at vi får tilbake livet her nu, i og med at vi har vært helt 100% instengda, og nu kan vi gå ut og fiske, vi kan gå til restaurangen, og vi kan gå på gymmet, så nu er det jo liksom... Nu är det som att vara i en gottebutik igen här, vet du. Alltså, vi kände att vi lever igen. Vet du. Innan var jag ju alltid, fick man ju titta sig runt efter politi här, vet du. För de är ju de är helt jävliga nere. Men nu kan man liksom gå ut och slappa utan att tänka på att politi ska ta dig bara för att du är utanför dörren. Och, så mänskligheten här nere, vi ser ju att folk är ju glada nu i alla fall. Så att, även om folk är ekonomiskt drabbade så är folk glada i alla fall. Så att det är positivt att se. Ja, det er bra. Life goes on. Life goes on. Og nå, det gjør det, vet du. Nå renner tida vår ut her å se, så vi burde vel begynne å tenke på å takke Henrik for at han gadde å stille opp i podden vår. Ja, det var jättehyggligt å få være med i programmet med. Det var kul å se båda to og få snakke med. Det var en stund siden. Det er en stund siden. Okay. Så, ja. Det var veldig, veldig hyggelig, rett og slett. Og, kjempesnilt at du tok deg tid. Og det er gøy å følge med på deg. Du gjør jo mye forskjellige ting, og det vit at vi ser deg. Vi følger med deg. Ja, jeg følger med dere også. Jeg følger med egentlig allihopa det hemifrån med, så at, vi takker sosial media for det i alle fall. Ja, det er godt vi har den. Ja, helt klart. Så får du fortsette å kose deg i varmen i Marbella, og...
Så... Men ni har ju värme med, så ni får kosa er om ni är med. Absolut, det gör vi. Det gör vi håver på att vi får en Spania-sommar här också. En uke eller två i vart fall. Nej, fram till august i vart fall. Du har trua. Jag är positiv. Man måste vara positiv. Det är sant. Helt klart där då. Annars är ni välkomna ner hit, vet du, för här är garanterat sol i alla fall. Ja, härligt, härligt. Så fort vi får lov att resa, så. Så fort vi får lov att resa, helt klart. Ja, men det är bra, Erik. Tusen hjärtligt tack för att du ställde upp. Tack ska du ha. Och vi ses. Tusen tack själva. Får ni ha fortsatt god dag. Du också. Ha det gott då. Ha det. Ha det. Lars Melvin. Ja, det synes jeg var en veldig, veldig hyggelig podcastprat med Henrik. Ja, og veldig interessant å høre hvor, jeg mener som vi er flinke å klage her, gymmene er stengt og ja. De har ikke fått gå utenfor døren altså. Nei, du blir rett og slett arrestert og kan få 5000 kroner i bot hvis du går ut liksom. Nei, så jeg tror vi har hatt det ganske bra. Sånn sett har vi hatt det helt supert. Ja. Ja. Men som vi snackade om, den livsstilen han har, det och ja. han gör det alla drömmer om. Ja, han, för alla har ju haft den drömmen en eller annan gång i livet. Absolut. Och för egen del så har jag liksom haft lite över en månad hvor jag levde den drömmen i Kalifornien liksom. Mm. Och jag syns det är imponerande och gøy att se att Det er egentlig bare å gjøre det. Hvis du vil nok, så er det egentlig bare å gjøre det. Mm. Så, ja, det er faktisk det. Ja. Han er et levende bevis på det. Han er det. Og, trenger liksom ikke å ha masse penger. Og stikker, men det gjør ikke nok å ha noen ting litt på forhånd, at du har noen kontakter. Og, det er klart, nå har jo tydeligvis da Henrik familie som er spredt rundt over hele verden, og kan lene seg litt på det og få muligheten til å gjøre det på den måten. Da. Mm. Men likevel, altså, har du en drøm, og det er ikke verre enn å gjøre det, liksom. Mm. Og ja, det jeg synes det er kjempeimponerende å se. Og det er klart, altså Henrik er jo en sånn, han er jo en sånn klassisk bodybuilder-type look. Han har jo den nordiske looken som er veldig populær i USA og så videre. Når han er en såpass jovial og hyggelig type i tillegg, som ikke er kokk, eller overlegen på noe som helst måte, så klarer man seg, og man får liksom til det man har lyst til. Det er utrolig, utrolig morsomt å se. Jeg synes det er hyggelig. Og vi har jo da invitasjoner nå til hele verden allerede. Jeg håper virkelig vi får muligheten til å utnytte oss av det noen ganger. Eller en gang i fremtiden. Dra på en sånn tour en gang. En tour of the world liksom. Andreas og Klasbu tour of the world. World tour. Det hadde vært noe. Få satse på neste år da, når alt er åpent, forhåpentligvis. Jeg tror vi får satse på det altså. Men som sagt, jeg har jo vært i Marbella flere ganger, og det er superfint der nede. Ja, jeg har vært der en gang, og det er dritfint. Det er... jeg er veldig glad i Spania da, med den temperaturen som er der og det klima som er der og maten, og det er ganske likt, men som han sier også, så når man først bor litt rundt omkring i verden, så ser man hvor godt man har det her, hvor trygt det er her. Man får jobb, man får hjelp hvis det er noe. Ja, selv om jeg sutrer litt over den hjelpen som har vært gitt i denne tida, så får man jo på generell basis, man får hjelp når det er noe. Du får det, du sulter ikke ihjel liksom. Nei, du gjør ikke det, og blir du syk så får du sykehus, og du får lege, og du får, ikke sant? Så, Jeg tror vi må bli flinkere til å sette pris på det vi faktisk har. Ja, jeg tror nok det er fort gjort å oppføre seg litt bortskjemt, rett og slett. Det er det. Neida, det var kjempehyggelig prat. Det var det. Håper jeg folk kikker på, og deler, og tagger. Ja, del i vei. Ja, det er viktig. Jeg tror det er viktig at folk som liker dette her sånn, promoterer det litt. Ja, for det er jo så enkelt som å si at hvis folk liker dette vi holder på med og liker å høre på, så synes det er gøy. Så om vi skal ha mulighet å fortsette, så må det spre seg, og vi må få fler som hører på og ser på. Ja.
Sånn er det bare. Eller så blir det ikke noe. Nei, vi kan. Og det tar liksom, hvor langt det tar det å dele et Facebook-innlegg? Ja, det eller? Tar ikke mange nanosekunder. Nei, det gjør ikke det. På en knapp. Så please, ja. Del. Del og bare trykk og helst kommentere litt også. Det er, ja. Kommentarer viser seg å være mye verdt. Typ på Insta og sånne ting, ja, ja. Så det er veldig viktig. Det er det. Og vi gjør jo litt forskjellige temaer, og så langt så har det vært veldig populært med litt sånn tilbakeblikk og old school og tanker rundt det der også, og det har vært sett veldig mye og veldig poppis, og det setter vi jo kjempepris på. Men vi skulle jo også ønske at vi kanskje kan nå liksom litt mer ut med de litt mer alvorlige og viktige tingene, som kosthold, som vi har hatt en liten runde på, og det kommer vi til å gjøre mer av. Kanskje litt sånn temaaktig greie. Kan jeg jo nevne nå neste podd om en uke, så blir det med Juma Iraki, ja. Som er veldig dyktig kar. Veldig dyktig coach, kan man väl säga. Så och då ska kommer vi snacka mycket om träning med tanke på att gymmarna nu öppnar upp. Ja, och inte minst komma med en del tips och råd till hur man faktiskt starter igen. Vad som är lurt att tänka på när man ska nå efter många uker. För att få mest möjlig framgång. Ja, och inte liksom överträna och gå rätt I väggen med en gång för att man är så gira på att komma igång och så vidare. Hellre utnyttja det att man är på en måte utvikt. Ja, det blir på en måte som att starta på ny igen. Ja. Man har möjligheten till att få ganska grej framgång och så vidare. Ja. Så det blir lite tema med han i första runden med han i vart fall. Första runden med han. Så vi Stemmer. Har planlagt att ha någon fler runder med Juma så vi håper at folk liker det og setter pris på det. Nå skal du ut og kjøre motorsykkel, regner med? Ja, nå sitter vi jo her på en søndag tidlig om morgenen midt i pinsen. Det er litt koselig da. Så, ja, det er koselig, absolutt. Men jeg tror det er noen hjemme som ønsker seg en felles frokost og litt sånn også. Så jeg tror det blir å sette seg på Harlin nå og kjøre hjem og hygge seg litt med de andre man glad I. Så ja, det är väl planen och du då? Jag skall idag är det faktiskt bli hela dagen vigg till UFC. Jaha. Som gick I natt. Aha. Så det har jag med. Ja, det hela. Så bra. Men det har vi har ju också någon kända kompisar in UFC grejer. Snakka med Emil Mek for litt siden, og han hadde veldig lyst til å være med på en podd. Han var litt opptatt med barn. Han får jo barn nå, eller ikke han, men dama får jo barn. Så han har vært med og laget det I hvert fall. Han har nok vært med og laget det, regner jeg med, og han skal nok være med og resten av livet også. Så han var litt opptatt med det for tiden, men han kommer vi til å ta en liten prat med. Det litt, Emil har jo gjort stort I UFC-greia, og vet ikke om han har vel ikke helt gitt opp ennå, tror jeg, og gjør det enda bedre. Nei, han har vel I hvert fall en fight igjen på kontrakten sin, tror jeg. Mm. Så, noe sånt. Ja. Det får vi. Men han en kjempeordelig type. Ja, absolutt. Så, kjent, også I mange år. Så, så han får vi da også ta en prat med når du først nevner UFC og den fighting-biten. Så det må vi prøve på. Så da får vi vel bare ta søndagen og hygge oss med det, og så får vi legge ut dette her så fort vi klarer. Det blir vel torsdag, tenker jeg. Torsdag var en bra dag, tror jeg. Ja, da prøver vi på det. Herlig. Nei, men det også. Takk for I dag, Klasbu. Takk for I dag, Andreas. Hyggelig.